Vi har 888, Peter Larsson ifrån Älvsbyns MS, 31 poäng. Vi har 872, Mattias Englund ifrån Yxel MK, insatt från C-finalen, Niklas Nolander ifrån Åsele. Då är det seniorernas B-final. Fram i ledningen då, så är det, ja, ge en varm applåd nu till bilen Morin. Fram i ledningen då, så är det Petter Larsson för Hägglund, sedan är det då Oskar Andersson, och så är det då Nordlander, men det är Petter Larsson, inte en Nordlandsson som för detta fältet, före då Hägglund och Lojan. Oskar Andersson fortfarande på en fjärde. Ser de att Morin står det lite illa till nu.